Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv. Och här är Annika bredvid den här kvinnan som inte ser så glad ut. Jag vet inte varför. Vad har du haft för samröre med den här kvinnan, Annika, egentligen? Och vad är min mod som gör att det här är garderober och inte... Never mind. Jo, Annika är lite hungrig, men det struntar jag i. En grej som jag tänkte på, det var att Annika stal ju en tavla. Och den har hon inte farit och sålt. Och sen en annan grej jag tänkte på, det är att vi inte har dragit pengar för att hon har åkt någonstans. Så, men jag tror att hon kommer... Nu har ju Annika blivit av med den önskningen som jag försökte uppnå för henne. Men hon vill i alla fall gå och ta en drink på baren med Bessie. Och för att göra det här så... Kolla, vi åker hem först och sen åker vi till baren. Och då kommer vi ha åkt 3 gånger, så det kommer bli 150 simoleons. Anledningen till att vi ska åka hem är att vi ska kunna sälja den här tavlan, så att vi ska kunna ge mer pengar till Bessie. Så då åker vi hem till våra små tvillingar. I och för sig, men vi ska ändå åka till baren. Vi behöver inte blanda in Bessie i vårt familjeliv. Jag tänkte så här, kan ta hit Bessie? Eller kan vi visst göra, för nu vill hon ju inte ens längre ta en drink för baren. Men vi kan dricka hemma, det går väl bra. Då ska vi bara hitta den här förbeskade Bessie. Förbaskade, så heter det. Här är Bessie. Det är lite grann så här, ja, vi vill ju betala tillbaka så mycket pengar som möjligt. Så fort som möjligt, men vi vill ju ha så mycket pengar som möjligt innan vi betalar tillbaka den dagen. För att sen så läggs det på ny ränta på lånet. Och för eventuella nytillkomna tittare. Annika har lånat 50 000 simoleons av Bessie. Det är 10% ränta varje dag. Så därför måste vi betala tillbaka. Jag har fortfarande inte riktigt bestämt om det finns en gräns. Men jag tror att om vi kommer upp till 100 000 händer det säkert dåliga saker. Hej Annika. Och här kommer ju då självaste Bessie som vi ska joke about fashion. Men vi ska sälja den här tavlan innan jag glömmer det igen. Jag är lite glömsk, vet ni. Så jag kan glömma sådana här saker. Så nu har vi ju åkt fram och tillbaka, så det är ju 100 simoleons. Så här såg den inte ut. Vad är det här för något? Sales award. Unlocked at level 3 of the business career. Det är väl någonting som Liland har ordnat med. Vad ska vi ställa den då? Den vill han ju displaya på ett snyggt sätt här kanske. Så här. Så. Kolla. Nice, nice. Den passar inte riktigt där. Eller så här. Det var fel färg. Men det struntar vi. Här är den här fina tavlan. Som inte är lika snygg. Alltså, så här, var den sån här vi snodde? Ah, whatever. Den kan vi sälja för 280 simoleons. Jag trodde liksom att det var värd mer. Alltså jag tror så här. För enkelhetens skull så är det så här att det där var Annikas del av det där. Alltså det var ju en jättestor tavla. Alltså jag vet inte, tycker ni att jag borde så här dra av nu en viss procent eftersom den stals under ett gruppmöte med Bessie? Liksom, borde vi bara ta bort vissa pengar för att hon borde få den? Eller i så fall får ni skriva i kommentarerna. Och så får vi lösa det senare. Det vi ska göra nu är att dra upp pengar för att vi har åkt. Och det blir 1116 kvar. Så, det finns ett annat cheat, eller ett fusk. Men jag, ja, nu ska vi se. Eller vill hon beställa? Ja, just det, hon vill ju order a drink. Ja, det kan vi inte göra här. Då måste vi ha en bartender. Det kostar massor med pengar. Men det kostar också pengar att åka någonstans. Vad kostar det att hyra en bartender? Det kostar minsann 100 simoleon. Lika mycket som att åka någonstans. Men då tycker jag att vi åker till en bar. Hallå. Annika bara, jag skulle just dra ett skämt. Ska vi åka redan? Ja, det ska vi. Vilken bar ska vi dra till då? Alltså den här, jag är så less. Jag är less på den. Finns det några roligare? Jag borde kanske placera ut några roligare barer. Här är ju en bar. Men den är också så... Den är så uttjatad. Ah. Jag tänker så, behöver vi verkligen ha en park här? Är det verkligen viktigt? Tingsrätten. Behöver vi ha en tingsrätt? Ja, det behöver vi ha. Det tycker jag. Det är viktigt. Någon ordning får det vara. Men vi åker till den här parken. Och det kommer snart inte längre vara en park. För jag vill ha en bar där. Om man vill gå i skogen så får man åka ut i skogen i det här spelet. Och just det, jag glömde faktiskt säga det. Men det är höst och så här ute. Så jag drog in en early autumn mod. Jag kommer länka i beskrivningen lite längre ner. Så att då är vissa träd gula. Och så här. Och ni som såg min kanske snart årstider till Sims 4. Jag hoppas verkligen att jag har rätt. Åh, jag hoppas. Alltså så här hoppas jag till och med. Jag hoppas att de, det kommer de inte göra.
Men jag vill att de smyger in det i Sims katter och hundar. Och bara, ja förresten vi gjorde årstider också. Eller typ en speluppdatering som kommer precis innan. Fatta oss om det vore. I alla fall, här skulle vi ju inte låta det vara en park. Sorry barnet som klättrar här. Du kommer att ramla ner nu. Nu ska vi se. Kan vi hitta, vi ska ha, det är morgon när jag spelar in där. Jag är lite trött. Vi ska ha en tomt. Vi ska ha en bar. Vi ska ha en som passar på den här tomten 30x20. Så tar vi Popular Now, tycker jag är bra. Include custom content brukar jag göra, för ibland så är det så att vissa saker är inte custom content på. Oj, den här, vad mysigt, vad är det här? Wedding Park, aha, jag trodde det var en liten bar, det kanske det är, men jag kan inte ha en massa wedding parks överallt. Vad är det här? Just around the corner. Jo, ibland så är det så att folk har gjort en tomt. Och det är inte alls custom content på den. Men de har custom content installerat. Eller typ så har de satt ut en grej typ. Typ som den här skylten kanske. Och då får man inte se det. Så det tycker jag är dåligt. Vad är det för? Loud music and crowded places are not your thing. This small pub. Okej. Okay. Så det är en... Ja, det spelar ingen roll vad det är för typ. Jag gör alltid så här save to library. Ifall jag vill ha det. Applying this. Yes. Jag vill byta. Så! Oj, det här kanske inte... Ja, kolla, det här är ju den här nya... Alltså jag får stänga av, det är för mycket musik. Det här är ju den här nya gräsanden som kom i den här nya speluppdateringen som kom alldeles nyss. Den här skylten hörde tydligen till spelet också. Interesting. Okej, okay. Men gå och ta en drink här. Nej, vänta tills det kommer den här jäkla bartender då. Det, nu är väl här en bar, jag måste kolla vad det är för typ av tomt nu då. Nej men... Typ bar, jättebra. Vi ska ha lot rates. Ska vi... Nej. Är det fusk att ta den här? Jag tog den. Child's Play ska vi ju definitivt inte ha. Men vi kan ha great acoustics. För det gör man lätt på en bar. Romantic. Så. Det känns som att nu har vi fixat lite stämning här. Så. Men Annika ska ju smöra för Bessie. Helst. Så att de blir bra vänner. För om man blir vän med henne, då får vi sänka räntan till 5% istället för 10%. Och det vore bra om det hände före lördag. Annika vill läsa om vampyrer. Finns det bokhyllor här? Undrar jag. Nej, det kunde ha funnits bokhyllor här. Vad är det som händer? Hon blir så här glad. Call someone on the phone. Nej, oj, nu ringer det. Jo, vi ska jobba hemifrån idag och då ska hon jamma på gitarren och play guitar and sing. Jaha, har vi med oss gitarren? Annars blir jag sur. Okej, okay. Sing song, ta en campfire då. Marshmallow. Kanske vi får dricks av någon, det vore trevligt. Just du ska dra av pengar också. Sådär. Yay, pengar. Hur länge måste du, ska vi sjunga en hel sång eller? Tror du att Bessie gillar det här kanske? I don't know. Men herregud, jag måste sänka volymen. Så. Ja, vart är färdigt? Ja, och sen så jam on the guitar. Hur gör man det då? Click on a guitar and select jam. Sims can unlock this interaction by increasing their guitar skill. Så om vi inte har det så betyder det att vi måste spela gitarr helt enkelt. Men det har vi. För att Annika är så himla bra på musik. Även fast det enda hon vill är att ta en drink. Och så vill hon gå till jobbet. Feeling inspired, det där kommer ju inte hända, jag kommer inte fixa det, så att vi tar bort den. Tjäna 50 simoleon i dricks. Nu är det någon som ringer också. Congratulations on the new addition to the family, why thank you. Men du står lite nära mig. Liksom, my personal space. Kan du liksom ställa dig längre bort? Tack. Backa lite, backa, backa. Nähe. Men stå där då. Jäklar vad folk ger dricks alltså. Hur länge ska jag jamma då? 2. Ska jag jamma. Ja, man blir färdig här nere så. Okej. Okay. Men sen, nu finns det väl ändå en bartender så då får vi gå och köpa en drink. Order drinks for group kanske blir bra. Men då tar vi ingenting dyrt. Juice on the rocks. Eller, alltså jag tror Annika gillar faktiskt att dricka vin. Va? Fick jag inte en här? Nu blir jag ledsen. Jag har gjort det. Ja, det dögs inte. Det verkar som att Bella är gravid. Är vi kompis med Bella? Jag kommer inte ihåg. Nej, det är vi inte. Nej, jag kommer inte ihåg. Folk. Just det, i
I en uppdatering av MC Command Center så finns det ett val som gör som man kan köra, eller typ ett kommando eller någonting, som gör att det kommer in en vampyr och vänder den som sover, eller någon i hushållet som sover, till vampyr. Crazy! Men ganska coolt tycker jag. Men den ska vi inte köra för att, why would we? Men det är kul att veta att det finns. Ja. Jag vill ju såhär, åh, jag måste använda det, men jag vet inte till vad, eller till när, eller till vilken Sims-familj. Så du får ju prata med Bessie så här. Och så måste vi se till att det inte råkar bli, men nu är klockan 3 på eftermiddagen, det är långt kvar tills det blir lördag. Om det blir lördag utan att vi har betalat tillbaka så måste vi höja det här hemska lånet som vi har här. Och det ligger just nu på 59 000. Och det är ganska mycket. Så att alltså, räntan just nu, det är ju liksom nästan 6 000. Och det är omöjligt. It's impossible. Vi måste liksom verkligen prata med Bessie och se om vi kan få henne över på våran sida lite bättre. Så det kanske bara blir 3 000. Det är också så typ helt omöjligt. Alltså 3 000 simoleons om dagen. Och det ökar ju bara hela tiden om man inte kan betala tillbaka samma takt. Så det är ju hysteriskt jobbigt. Varför har jag hittat på den här utmaningen? Jag blir alldeles stressad på mig själv. Så går det bra, Annika. Jag var ju tvungen att ta kort och grejer. Ask for a large loan. Alltså det lånet, sådana här lån. Jag tänkte så att de är tillåtna och de är räntefria. Men man måste betala tillbaka dem. För, eller, I don't know. Jag vet inte. Vad tycker ni om dem där? Ska de vara helt otillåtna eller? Här sitter det någon utan hår igen. Det är så många utan hår i mitt spel. Det är mitt fel. Jag har tagit bort hår. Det var lite dumt. Kör en cheerful introduction mot henne. Oj, nu är hon trött också. Varför är du så himla trött hela tiden, Annika? Why are you tired? Men hon är väldigt glad. Order a drink. Head to the bar at the Spice Festival. Aha. Men det kommer vi inte göra. Oj! Ah, de slåss. Vilka är det som slåss? Det var inte Bessie i alla fall. Oj, det går att krama henne nu. Kolla! Vi är ju vänner med Bessie och då kan vi sänka räntan. Och det spelar ingen roll om vi blir mer vän med henne idag. För man får bara sänka räntan ett steg per dag. Så nu är räntan bara 5%. Yay! Och om vi blir så här. Nu ska vi se vad vi blev egentligen. Vi är vänner med Bessie. Och om vi blir såhär, ännu mer vänner, typ såhär bästa vänner. Nej, goda vänner. Så är det. Man kan bli goda vänner med någon. Då går räntan ner till 1%, dock tidigast lördag. För att det går bara att sänka ett steg per dag. Men vi kan ju lika gärna jobba på det när vi ändå är här. Shit. De bara bråkar. Det är trädgårdstomtarna och A-laget som bråkar, tror jag. Japp. Jaha. Jag tror A-laget är lite bråkigt. Det är synd att man inte, när man startar klubbar så kan man inte sätta custom traits som requirements för det. Annars hade jag sagt att alla i A-laget skulle vara alkoholister, men nu får vi bara låtsas att de är det. Vad gör döden här? Sluta. Hej, du står liksom mellan oss. Vem är du? Du är Gideon Rocka. Honom känner jag igen. Har vi bott hos honom? Jag kommer inte ens ihåg. Det är så mycket som har hänt. Jag kanske borde göra den där videon om allt som har hänt hittills för min egen skull. Hallå, vad är det som händer? Ah, Leland brought home 184 simoleons. Var ska du gå, Bessie? Bessie, du ska vara här och bli vän med mig. Okej, Bessie tänker tydligen gå hem nu. Står det något om det eller? Nej. Men klockan är 5 på kvällen och Bessie tänker gå hem. Så vi gör så här att vi betalar henne alla våra pengar. Eftersom Leland också drog hem pengar helt plötsligt. Det är väl ett bra tillfälle, tänker jag. 13.82. Men den här gången så gör vi inte så här. Den här gången så drar jag av det från tavlan innan. Eller från lånet innan, så att jag slipper komma ihåg. Så där. Och så bort med alla pengarna. 13.82. Så, det där är ogenomtänkt. Det är typiskt mig att inte tänka igenom saker. Hur ska Annika komma hem? Jag kan ju tala om för dig en sak, att Annika kommer inte hem om hon inte tjänar lite pengar först. Så att, men det är lätt att ordna. Vi skulle ju jamma med gitarren. Alltså, den här modden som gör att hon kan jobba hemifrån, den fungerar inte så jättefantastiskt bra. För att hon jammade ju, men hon får väl jamma mer och hoppas att det fungerar. Sen vill hon, oj då, just det, sen vill hon starta club gathering och tjäna dricks igen.
Så du får väl starta en club gathering. Hur var det nu? Vilken som helst. Och då är hon i tre grupper. Och då får vi... Och då blir det den här. Och det är bra för... Amen. Hon får ju vara med. Alltså seriöst, ska hon vara den enda Roan som inte får vara med? Det är ju taskigt. Theon är här minsann. Jag glömde faktiskt starta den. Stay here, kan vi göra det? Club members have been notified. Ja, tack. Vad bra. Nu vill hon vara elak mot Annette också. Vem är Annette? Det här är Annette. Varför vill hon vara elak mot Annette? För hon gillar inte Annette. Nej. Det var ju synd. Men var elak då? Yeah. Nu var Annika väldigt inspirerad. Folk ger henne pengar på löpande band. Kolla, vi har ju snart råd att åka hem. Fantastiskt bra. Alltså det var faktiskt... Alltså, ja just det stod ju i beskrivningen så här. Gillar du inte när det är mycket folk? Och sen är det ju jättemycket folk här för det är en bar. För alla gillar ju att gå till barer tydligen. Jag vill prata med Theon. Jag tror att Annika har fortfarande en liten fäng för den här mannen alltså. Inte för att det är jag som har det alltså, utan det är Annika. Ej, promise. Det är det där långa håret. Leland klippte ju av sitt hår, det gillar inte Annika. Men varför? Theon har tydligen gått med i trädgårdstantarna. Like a good boy. Okej. Okay. Sådär, nu har vi råd att åka hem också. Det var ju fint. Men den har fortfarande inte ökat sig. Varför inte? Vad är det meningen att jag ska göra egentligen? Vem vet? Det kanske är att jag ska använda violen. Fiolen heter fortfarande. Den kan jag inte jamma med. Annika vill spela gitarr ännu mer. Okej. Okay. För att det där var kul, tydligen. Vad är det här? Det här är inte vatten, det är alldeles svart. Vad gör det här? Ew. Ingen vet vad vätskan på golvet är. Ingen tänker låtsas om den heller. Vem vet. Annika vill köpa en bar, men inte här, gumman. Det går inte. Plant something. What? Varför då? From being inspired, då vill man naturligtvis plantera någonting. Hon skrek lite grann på Annette och vart hon glad istället. Vårt sport som TV. Ja, det kan vi göra. Då ska vi se. Nej, jag stängde av den. Watch. Men hur gör man? Watch sports. Det finns inte sport. Watch sports. För att Annika är ju en bro-sim. Som jag, alltså jag fattar hela konceptet. Men hon är det i alla fall. Då vill hon titta på sport. Och sen vill hon säkert gå på toaletten. Shit, det blir sån kaos. När det är så mycket simmar på en och samma plats. Oj, hon vill busa med Theon. Var tog Theon vägen? Här är han. Busa med henne. Be mischievous. Claim to be criminal mastermind. Varför vill hon bråka så mycket med honom? Ja, vem vet. Men sen när du har gjort det, då får du faktiskt gå på toaletten. Jag tror inte han uppskattar det där. Shit, jag ser ju ingenting. Det är för många människor på samma plats. Herregud. Spring på toaletten, Annika. Vad vill hon? Hon vill titta på, mer på TV. Watch TV. Okej, men jag har varit långt i toan. Fanns det inte en toa här? Jo, det gjorde det. Whatever. Jag tror Annika vill ha en ny... order favorite drink. Jag tror att hon vill ha en drink till. Men gick du inte på toaletten, din knasiga Kevin-person? Nej, hon gick bara nästan på toaletten. Nu springer vi tillbaka hela vägen igen. Ja! Simmar och deras böjelser för knäppigheter. Varför räcka? Här är det också en anka, vad fin man. Nu får vi gå på toaletten. Drick den där. Så, håll i den. Hallå, håll i din drink. Ja, bra, bra. Så, någonstans här fanns det en toalett där till exempel. Använd den. Så, drinken är borta. Men det är ingen som bryr sig. Nu ska vi se, jag tycker vi ska spela gitarr. För jag tyckte det var en bra idé. Jam for group. Okej. Jag hoppas hon går ut från toaletten innan hon gör det. Annars blir det väldigt intimt. Det gjorde hon. Jag ställer mig här in mot väggen. Ja, alltså det där kan hon väl ganska bra i alla fall. Nivå 4 på gitarr. Det är bra. That's good. Finns mat här? Det är klart det gör. Annika är ju lite lustig liksom. Hon har ju precis... fött barn, två stycken, men vad gör hon? Hon springer runt på en bar och spelar gitarr. Tjänar pengar. Hon hade ju ett syfte med att gå hit, så vad ska man säga? Man tjänar ju slant varje gång man gör det där, så det är ju bra. Undrar om det är någon annan interaktion som räknas. Petra på den där, jag fattar inte. Nu är klockan 9 på kvällen och det är party! Annika käkar chips. Är lite trött, vad gör man åt att man är trött? Man stjäl en drink av någon, tänker jag. Oj, nu... Men ni ska bråka hela tiden. Det är ju helt tokigt. Den här kvinnan, Penny Pizzas, har ni sett att i San Mission
San Myshuno, eller hur det ska uttalas, så finns det en stor billboard, eller vad det heter, en stor reklambild på henne i exakt de här kläderna. Det är ju lite intressant, så hon är ju typ kändis då. Men ingen vet vem hon är. För att kändiskap, det finns en mod om kändisar, men jag har inte installerat den. Man kan ju hälsa på henne. Bessie är antingen kvar eller tillbaka här. Så det är, vi kan prata med henne. Och här har vi den här Lena Sundin som vi inte vet någonting om. Describe new idea. Nu vill hon busa, men hon var ju busig, Annika. Verkligen busig, hallå. Varför vill hon busa hela tiden? From mischief skill. Ja, men då kan hon busa med den här jäken här borta. Så ska vi bli så himla bra vänner med Bessie, så det kommer inte vara klokt åt det. Invite to stay the night. Vad betyder det? Jag måste ta det. Alltså, vi är inte hemma. Jag får den bara när jag inte är hemma. Vad händer där? Stopp och belägg. Nu måste vi pausa lite. It's almost Ophelia's birthday. It's almost Ophelia's birthday. Okej, okay. De fyller snart år. Notification wall full. I don't care. Okej, okay. Nu kör vi igen. Nu är Annika jätte trött. Ja, varför inte? Annika och Bessie verkar bli ganska bra vänner. Det är bra. Kan vi göra det här? Kommer hon bli sur då? Det är väldigt... Nej, vänta. Gör inte det. Jo, gör det. Ah! Det vill hon inte. Det var lite tur. För jag vet inte vad jag skulle göra med det. Men där. Okej, Annika. Spela en gång till med den här jäkla gitarren. Va? Det fanns två jäm. Vänta. Det är två jäm här. Jäm. Då får vi se till att vi tar båda, inte vet jag. Varför är det olika jäm för? Olik sylt. Bara spela massa gitarr och sen får hon åka hem. Och sen får det här avsnittet vara slut. Annika har haft så roligt så hon har knappt hunnit dricka någonting. Det tycker jag är spännande. Köpte hon inte en drink förut? Vem försvann någonstans? Vem vet? Nu slutar hon med det. Jaha, okej. Okay. Jag tror att Annika åker inte hem utan en sista... Order favorite drink. Utan en sista drink. Jag tror att hon känner att det är viktigt. Och hennes favoritdricka verkar vara någon form av öl eller så, tycker jag. Som man tydligen måste kasta isbitar för att göra. Hallå, kan du... Nej, allt det där behövs inte för att göra den där drickan. Hallå, you're overcomplicating things. Ta bara en ölflaska och häll upp, liksom. Folk är ju helt knasiga här. Här är ju Michonne. Alltså, hallå, jag tänkte inte på att vi kanske vill prata med syskon när de dyker upp. Liksom, hej Michonne. Är det här Annikas drink? Jag vet inte. Hon vill dricka alla drinkar. Det här är kanske Annikas drink. Michonne och Annika hade ju en del fuffensförsen när de höll på och... oj, Annika är ju sjuk ju. Hon är ju... vad är det som händer? Folk flyttar omkring. Jo, Annika och Michonne. De pressade ju Magdalena på pengar för att de visste att Magdalena hade dödat Messias. Men inte sa någonting till polisen. Så they go way back liksom. Ja, men de är ju syskon. Så det är klart att de går way back. Men de har så lite speciellt vi mot dem känslor liksom ibland. Och nu dricker de tydligen tillsammans. Prata om dina drömmar, Annika. Annika vill ju gärna bli en jättestor artist som hon är ganska intresserad av. Musik och allt sånt. Och ära och berömmelse. Vad är det som händer nu? Ja, de spelar. Jag bara, vem är det som... trodde någon hade rajtan tajtan här bakom, men det var ju bara ett fotbollsspel. Var ju inte så. Okej, nu kommer Annika svimma igen av trötthet. Precis som vanligt när jag spelar. Och vi gör så här. Men alltså varför? Vi gör som så att vi avslutar det här avsnittet. Och så får ni ha det så fantastiskt bra tills nästa gång. Och om ni känner er trötta när ni är ute och festar. Lägg er åtminstone ner på soffa eller någonting. Hallå? Eller gå hem. Ha det bra tills nästa gång vi ses. Hej då!